Okay. Hur coolt är inte det? Vet du vad det första jag tänker på? Victoria Beckham. Majoriteten av alla som ser det här, ja, det kommer att vara del i den här försäljningschefen och marknadschefen. Så i din föreläsning, hela den målgruppen, så är det bara så här... Kroppren! Jösa Petter, du är bara ett trumpor! Vad kan en få med sig mer på en dag? Vad tror du, Simon? Ja, det är inte mycket mer än det. Nej. Ja, men det vi ska prata om lite grann idag också. Världsklass med hjärta. Eftersom jag tror att vi brinner sjukt mycket för det båda två. Jag har ju faktiskt i hela min karriär lett med hjärta. För det har varit unconditional love till det jag har gjort. Mm. Men också till de människor som jag har jobbat med. Och kanske att det svåraste har varit just att leda med hjärta. Och använda hjärta i sitt ledarskap. Det är ju att du alltid... ger förlåtelse. När man både har ett stort fokus på prestation, ja, men också på hjärta. Hur tycker du man gör det när det inte går som man vill? Det finns ju ingen som jag har mött som medvetet har velat gjort att det ska gå dåligt. Mm. Eller försökt att ha gjort ett misstag. Mm. Eller försöker att vara dammaren. Mm. Så oftast när det händer så är det ju en situation där... de inte kanske har testat tillräckligt, utan vi har provat något nytt och det har inte blivit som vi har tänkt oss. Och då vet ju jag att det är välviljan. Mm. Om man trycker ner en människa då, när den är som svagast eller mest ur balans. Mm. Ja, men då kommer inte endorfinerna i skallen, då kommer kortisolet. Och då slutar det sig ännu mer. Och då triggar du igång aggression istället. Mm. Och det i min värld är ju inte det som skapar framgång. Jag tror det är så himla viktigt det där. Det är att våga vara expansiv och också våga drivas av både lite någonting som pushar en ifrån någonting, men samtidigt ha någonting som verkligen pushar till mot någonting. Ja. Men i alla konstellationer det har varit, om det har varit i tävlingsbil eller om det har varit utanför eller med elever i skolan som du vet jag brinner för, när de blir sedda och får värme och kärlek, så släpper det mer på trycket. Och när det släpper på trycket, då kommer din kreativitet och då kan du expansera. Sen att det måste ge dem en jobber tillsammans med möjlighet och en trygghet i det nya. För allt nytt vi gör är ju en utmaning och det kan du inte till 100%. Men vad är nu? Jättevarmt här i. Ska vi åka lite ut mot Nacka eller är det bra? Ja, den där långa raka är ju egentligen bättre. Kanske släpper det och blir back och back och back och back. Men vad är fallgropar då? För du är ju ute och föreläser och träffar många både inom rally och sport, men också inom företag. Mm. Vad är liksom fallgroparna? Vad gör man för fel? Nu vet hellre prata om vad som är rätt. Och det märker jag just nu, för jag faktiskt där att få jobba dels med ett företag som på ett halvår har gått till att segla upp och vara den bästa bilförsäljaren i hela Sverige med sitt märke. Och det är ju fantastiskt. Och det beror ju på medarbetarglädje som har skapats. Och kundservice. Alla kategorier, nu pratar vi. De säljer mest bilar, de är nöjdaste kunder, de vinner resor. Superbra. Och det är arbetarglädje. Team tillsammans och glädje i sitt arbete. Mm. Och det sprider sig ju då till sina kunder. Och helt plötsligt har Lille Karlstad gått upp liksom och slått Stockholm och Göteborg. Vad var det som skiftade då? De bestämde sig för att deras det här A Great Place to Work skulle bli deras flaggskepp. Liksom. Det skulle alla samlas under. Mm. Och sen så har vi byggt upp olika stenar under det. Vad behöver vi ha för att A Great Place to Work? Mm. Och när medarbetarna mår bra, känner sig trygga, får utvecklas, inte vara rädd för att prova. Och sen så har du coaching till dig istället. Mm. Vi har jobbat mycket med Nöra. Mm. Och då kommer tryggheten. Och när tryggheten kommer så sprider de energi till sin omgivning. Mm. Och då mår kunder bättre, då blir arbetsmiljön bättre, de mår bättre hemma. Och då levererar de bättre. Mm. Men unconditional love till vem då? Är det både till, för det börjar ju med någonstans sig själv. Du måste först lära sig att älska sig själv. Och ska man älska sina kunder också då? Ja. Du vet, du frågade ju mig igår när jag ringde.
Hur säger du världens bästa till alla du träffar? Ja, men jag känner mig så speciell, men nu kände jag mig nästan lurad. Nej, jag skojar. Jag slås alltid så mycket av din energi i telefon, för vi chattade på LinkedIn eller vad det var. Och sen så sen när vi pratade i telefon, gjorde vi först igår. Ja. Då slås jag alltid av att det är så fantastisk energi som du har. Det är ju så här, att jag utgår ifrån att varje människa är sitt bästa sig själv när jag träffar dem. Och ingen människa kan ju jämföra sig med någon annan, för alla är vi unika. Och därför kan jag säga världens bästa till alla. Och då börjar du med att lägga en nivå utifrån att jag verkligen vill prestera och vara mitt världens bästa. Och du hjälper ju dem också lite på traven, som kanske inte har tränat upp det mindsetet som jag har tränat upp, precis som du säger. För i mitt fall, eller i vårat fall, om du vill bli bäst i världen, om du vill ge unconditional love, då måste du också ha den energin. Och det är ju någonting som du bestämmer dig för, precis som en mobiltelefon. Du vill att den ska vara fulladdad på morgonen så att du ska kunna genomföra dagen med ditt digital device. Och jag vill ju att Tina ska vara fulladdad på morgonen, så att jag kan möta varje utmaning med varje människa i varje situation unconditional. Du kan fråga min familj, för många frågar ju mina syskon. Ja, men alltså, hon måste spela, det kan ju inte vara så. Och alla bara, nej, hon är sån. Det är jobbigt, men hon är sån. Och jag tror att det finns något oerhört starkt i att skapa många härliga, vackra tillstånd. Ja. Absolut. Och sen, de andra kommer ju att komma, för de har vi i vårat genetiska. Men hur hanterar vi dem? Och jag menar, många frågar mig när vi har tävlat. Ja, men jag har också en killer instinct. Men när du tar styrkan, behöver du ta styrkan ur det som egentligen då sätter igång den där, du vet, lite, om vi säger det, hjärnan, grisigheten, egotrippen. Och då får du, men då tar du boosten i det negativa, om vi säger då i ilskan, i surheten, i tävlingsmoment, i det här. Då är ju jag det i bil i mitt tillstånd när vi tävlar. Men när jag kliver ut genom dörren behöver jag ju inte ta med mig den ryggsäcken ut, för att jag använder det som ett mindset för att klara av utmaningen. För har du inte det, och du är för snäll när du åker ut i öknen, men då skulle det inte funka. Då måste du våga face liksom faror. Du måste våga face det du inte vet är klart. Och har du då inte adrenalin som du har i en fighting condition, ja, men då har du inte den powern. Då blir det för yummy yummy. Förlåt, nu var jag otydlig. Så vi ska svängt. Vad blir skillnaden mellan att bli liksom ganska bra eller att bli bäst i världen? Jag tror att jag framförallt har kunnat kombinera, eller jag har dratt nytta utav att vara kvinna i en mansdominerad bransch. Men jag har tagit med min mjuka värden för att få teamet och med min chaufför, och att våran konstellation då blir någonting utöver det vanliga. Och det tror jag nog mer än mycket har gjort att jag har klarat, alltså framgången utifrån det här. Men du har också vågat vara dig. Ja. För det där upplever jag också, att många inte vågar vara sig själv och därför tar på en mask. Det har att göra med det mindset, alltså att både du och jag vet ju hur vi tränar, att vi går i och ur tillstånd, vi går i och ur roller. Och jag sa ju till dig förut, när jag åker biltävling och är inne i bil, då är det killer mindset. Kliver jag ur bil så är jag den som kramar och vill ge villkorslös kärlek till mina mekaniker. För att jag vet att de lägger ner sig. Och även om det har hänt saker in i bil, så tar inte jag med mig det ut. Man verkligen ska ge ett råd till dig som tittar. Det är att träna på att gå in i kraftfulla tillstånd i viktiga situationer. Ja. Och sen måste du våga slappna ut av. Ja. För annars har du inte kraft. Nej. Men du, vad heter det? Kan inte vi vända runt och sen så kör du? Och sen så filmar du när vi kommer åkande här, Simon. Jag åker rakt fram. Jag åker rakt fram. Hur coolt är inte det? Så cool bil! Vad kul att köra. Ja. Det, men det enda, det är ju 30 km och jag håller mig till hastighetsbegränsningar på autobahn i Tyskland. Åh! Vet du? Jebers Lila har gjort kapslar för en espresso. Ja, okej. Okay. I alla fall om du har kunder från Värmland, Jebers Lila, då har du redan direkt. Då har man halva... Då har du halva inne. Ja. Men absolut. Och du får en kram. Du får också en kram. Det här var ju helt guld där. Och jag har tagit med mig godis. Som heter Diva. Och den här är för Johan, som tack för jobbet.